kommer 1,3 och det här ska vi äta på också. Kan vi rulla lite till nu? Va? Kan vi dra lite mer? Varför det? Ja, kan dra lite till? Ja, just det kan vi göra. Ja, just det. Ja, just det. Vi kan rulla lite. Ja, ja, just det. Vi kunde dra in lite till. Ja. Vi körde för långt så har vi Fortson. När vi drog Fortson. Så det gick inte att komma ut med den här. Men nu... Ja, i värsta fall kan vi prova att starta den igen då. Men... Ja, här är TT-detan. Ja, oj. Nu ska vi in Fortson här bakom. Här skulle egentligen Fortson stått då. Men vi får fixa sen i sommar. Eller när det blir. Ja, skönt. Det gick i alla fall här. Efter lite om och men. Det var tydligen kommit soppa, men det var bara lite grann för gas, så gick inte på det. Så hade vi soppa i lilla tanken. Och på sig lite startgas i kan. Och sen kunde man köra sen. Ja, ska jag försöka finna Fortson 1 då.